about. Har du övat någonting den här veckan? Nej, inte så mycket. Inte så mycket? Hur mycket? Inget. Du borde egentligen vara i musikskolan nu, eller hur? Men... Eller borde. Men... Har vi några instrument med oss? Ja, vi har väl varsitt. Åh, oh, just det. Mm. Vi får mäta decibellen på dem kanske. Ja, men då... Då åker vi vidare då. Du behöver inte skrämma allt. Det är annorlunda.